Den 11 september är det inte bara val till riksdagen utan också till regionen och kommunen. I regionvalet så avgörs det hur sjukvården ska styras de kommande 4 åren. Om du bor i Skåne, Blekinge, Kronoberg, Gotland, Halland, Västra Götaland, Värmland, Dalarna, Jämtland, Norrbotten, Uppsala eller Stockholm, ja då bor du liksom de flesta svenskar i en region där moderater och kristdemokrater styr sjukvården. Det är de som sätter budgeten och därmed ramarna för löner, arbetsvillkor och arbetsmiljö. Vill du se en bättre sjukvård i din region så ska du rösta på Socialdemokraterna.